Du är så söt, Sasha. Man skulle kunna äta upp dig. Kom. Kom. Nej, men här. Kom. Hör du modellen? Kom här. Åh, så fin du är. Kom. Gå ut där. Stanna. Stilla. Åh, vilken tjusning. Kom. Varsågod. Kom. Sasha, kom här. Sluta posera. Ja, du är så tjusig. Tjoho! Du är för smutsig, du kan inte ha någon. Och Lika väntar. Vilma, vad gör du? Ja, men du är ju en prinsessa. Ja, du är så vacker, Sasha. Du är så vacker. Tänk vilken sjödrottning. Och du är smutsigt sjödjur. Och där är sjödrottningen. Så nobel och vacker. Och så stolt. Ja, det är ju din lilla råtta.